Och där har vi dem iväg i det här livet på Oskarliga Öland. Anders Öland som tar starten, tror jag att han går igen till det. Han kommer ju, han kommer ut på den här platsen. Ja, första plats i det då. Ja, vi gör det! Yeah, I'm waiting for the